15, uppger 15, en t-sked, en t-sked, ser här, rymmer 5 milliliter. Hur många t-skedar motsvarar en deciliter? Så vi kan först omvandla en deciliter till milliliter. Så kommer ni ihåg kanske att vi har deciliter, centiliter och sen har vi milliliter. Och här är vi nu, vi ska till milliliter, då blir det 10 gånger 10, så har vi 10, så har vi 10, en deciliter. Så har vi 100 milliliter. Det vill säga, en deciliter är 100 milliliter. Och ett t-sked är 5 milliliter. Så om vi dividerar 100 med 5 så får vi 20 t-skedar. Hur vet vi att det är 20? Så om ni multiplicerar 5 multiplicerar med 20 så får ni 100 milliliter.